sannolikhet. so när jag vill att ni ska ta fram era, era mobiler och översätta den. Sannolikhet i ert språk. Så att ni förstår vad det handlar om.

Jättebra. Så det är inga problem där. Så ibland använder man det här. Möjlighet. Dessa ord. Möjlighet. Ibland använder man den här chans om det här. Eh, vi pratar om positiva saker så använder vi om chans. Använder vi negativa saker så använder vi Negativa. Använder vi ordet risk, vad är risken att jag kommer att inte klara provet. Okej, okay? så då, dessa sannolikhet. Och, uh, vad behöver ni för att kunna, kunna klara den här delen då? Då behöver ni den så kallade andelen. Andelen, alar andel, ok, arnis got iyan nung desa, andel ar, ba de andelen iyan, horek naman andelen, ay, vi video dera armed hela. Okay. Och vi skriver andelen genom att vi kan använda decimaler, eh, bråk, bråktal eller procent. Okay. Dessa behöver ni kunna denna gången. Okay. So, en sannolikhet är en sannolikhet, man betecknar sannolikhet som p. Det kommer från ordet, ordet, probability på engelska, probability på engelska. Så även på svenska har man tagit det beteckningen, internationella beteckningen. Jag vet inte hur ni betecknar i era språk, men de som har latinska bokstäver, hela världen använder man P. Så alla när man ser om P, då handlar hela tiden om probability. Ett, en sannolikhet kan vara, sannolikhet av en händelse kan vara 0 och 1,00. Okay. Det är mellan noll, noll inträffar aldrig. Till exempel imorgon är uh, måndag. Så sannolikheten är noll. I alla fall i Sverige. Okay. Kanske det är en måndag i andra delar av världen, men i Sverige är det Uns da imoron inte monda ala fatardar. So sano of at the er imoron imoron da r er nol. Alar er 0,00 om ni vill göra det i decimaler eller 0 Den kommer inte inträffa, heter den. Men om jag säger att det är sannolikheten att det är onsdag imorgon. Då säger den att det är säkert att det är onsdag imorgon. Så blir det ett, eller 1 eller 1,00 om det är decimal eller hundra procent. Den kommer att inträffa hundra procent om det är. fortsätter som det har varit. Det kan hända att den, den blir annat i natt men vi fortsätter att det är samma som det har varit. Då är det onsdag imorgon. Fråga hittills. Så, om det är ingen som frågar. Så vi har sannolikheten av händelse är mellan noll, det kan vara lika med noll, det kan vara mellan noll och hundra eller hundra procent. Noll betyder att den inträffar aldrig, hundra procent är inträffar säkert. 100% at den kommer och Okay. Ja, yeah. nu ska iyan titta igen inan som jag Andelen är lika med delen och det hela. So, dividera, Nu ska vi titta på att den ändrar, kommer ni ihåg innan jag räknade så att det är samma sak att räkna med ränta eller räntesatsen innan. Men nu ska vi titta på eh, hur man räknar probability eller sannolikheten av en, en händelse. Sannolikheten av en händelse är samma sak som samma utfall. Dividera med alla möjliga utfall. Ser ni den har ändrat namnet bara. Den här andelen det blev P parentes H eller sannolikheten av en händelse den här delen, det blev gensamma utfall. Och hela, det blev alla möjliga utfall. Okay. Om jag skulle berätta en händelse nu då. Att kasta en tärning. pattern or that tanning om ni inte da so ni for uh, ever shata den med eran mobil telefon därför är det är jätteviktigt att ni måste kunna förstå det ordet Okay, we bury our precious ka, ba at tanning po. peshis ka. Ba at urdet. Okay. O ba at po arabis ka? No. Ala fatar de do. Narni sa Okay, i-aran book. Sidan tundra shugu the and build up and tanning. Okay, so on the Epner Eran book, is see then tone the sugar at the and build up and tanning. Okay, next, alam Alamay Liga Utfal. Det kan hända om jag kastar en tärning så kommer ett ovanpå en prick. Alla fattar? Det kan hända två, tre, fyra, fem, sex. Vi har en sexsidig tärning. Jag skulle ha skrivit här också. Sexy sidig det. 6 sidig taning der. Sa ala fattar vi pratar om. So ala mga utval, utfall de kan henda de kommer 2 3 4 5 6 om jeg kasta den tärningen. Fråga hetils. Nej, right. precis. Okay. Vad är sannolikheten att jag får en sexa? Så om vi tittar på här nu definitionen, det står att gynnsamma. Så tittar jag på alla möjliga utfall här, jag har bara en sexa. Så det är bara en stycken sexa med alla möjliga utfall. Så sexan är vår del och hela sex stycken är vår eh, hela. Okay? Vad är sannolikheten att jag får två Okej, okay. men jag har bara en tvåa där. Så det måste vara ett av sex. Mm. Sannolikheten att det är tre och fem. Nu är det två av sex. jättebra. Eller en tredjedel. Så kom ihåg att ni måste, ni måste förenkla. Okay? Vad är sannolikheten att det är mer än två? Ja, mer än två betyder tre, fyra, fem och sex. Det finns fyra stycken som är mer än två av sex. Så det är två tredjedelar. Fattar ni där? Därför är det jätteviktigt att ni måste fatta. Fråga där, varför blir det fyra? Sannolikhet, okej. Okay. Det är mer än två. Mer än två betyder tre, fyra, fem och sex. Om du räknar den, ett, två, tre, fyra. Fyra stycken av sex möjliga. Okay. Sannolikheten att det är udda tal. Tre av sex, jättebra, eller? En halv. Alla fattar där. Udda betyder ett, tre, och fem. Så det, är, det finns tre stycken av alla möjliga. Jag ska skriva en gång till. Vi är fortfarande i att kasta tärning. Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Okay. Sannolikheten att det är minst uh, två.

The Richtig of means true. Okay, but hita dani, persiska. Nej, inte mindre än. Jag har inte sagt mindre än två. Jag har sagt minst. Yeah, at least på engelska, ja. Yeah. På arabiska, vad är det? Mm -hmm. Vad betyder det om du säger al det, är min är det säger alla, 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 I min översättning säger jag al översättning. Vad betyder det ordet? Om du skulle förklara till någon som inte kan eh, arabiska, hur skulle du förklara det till mig? Ja. Vad mm. innebär det till dig om du hörde hör ordet at least två vad det betyder där? Om du tittar på 1, 2, 3, 4, 5, 6, vilken av dem som är två? At, at least two på engelska. Eller minst två. Det är jätteviktigt att ni fattar dessa ord. Det är därför jag säger det kommer, det kommer ni att stötta på de eh, uppgifterna som ni ska göra idag. Det är därför att minst mm, betyder att två och uppåt. Det lägsta är två och det ingår tre, fyra fem och sex. Det är den som heter Minst två. Okej, okay? så om ni ser ordet minst två, det minsta är två och sen alla som är högre än två är ingår. Så det är fem av sex. Det är två, tre, fyra, fem, sex. Så minst två betyder det minsta är två och högre. Så minst betyder läggs är två, om vi tittar på den nu. Och högre betyder den. Fråga. Högst två. Sannolikheten att det är högst två. Ettan och tvåan, jättebra. Två av sex, eller en tredjedel. Ettan och tvåan. Högst två betyder eh, mindre än mindre än eller lika med. Det är den som betyder mindre än två eller lika med två. Det betyder ett och två. Minst två betyder eh, större än Ja just det, nu kom det riktiga ord. Större än eller lika med. Okej, okay. så so minst, det här means, ordet minst betyder större än eller lika med två. Så två, tre, fyra, fem och sex. Högst betyder att det är mindre än eller lika med två, om vi pratar om två. Kung vi pratar om 4, doon e de mindre en, eller lika med De en ny, for de flesta av er, de har en ny avsnit, ny kapitel. Man har inte, o man har bora po grundskola i andra länder som i Filipinarna, doon har man inte gott igenom mangor Man gor igenom När man går till High School heter den på Filippinerna. Alltså årskurs 10. Uppåt, 10 12. Men inte om man har gått bara 1 till 9. Okej. Okay. Eh, eh, vad heter det nu då? Kortlek. Is ka ka court leg? Arni set and court leg non gong. Arni set and court leg non gong. They are in your LRNA Ni behöver inte skämmas om ni har inte sett den någon gång. Har ni sett en kortlek någon gång? Jag kan inte gå vidare om ni inte svarar. Ja, en i alla fall. Är det någon i klassen som har inte sett kortlek någon gång? Är det någon i klassen som har inte sett kortlek någon gång? Okej, okay. är det Siva som säger nej? Vad menar du? Du har inte sett kortlek? Okej, okay. då visar jag det. Det är den som är bra, ni måste svara, annars jag kan jag inte gå vidare. Vi googlar. Så skriver jag kortlek. And court leg Serut Sohar. Okay, Frivat Do. The Serut Sohar. Are you sacred, uh, See what Dohar in the set Sohar? Are you set then? Okay, New first turner. Är det någon som inte förstår vad en kortlek är? Nej, ingen som säger någonting. Då är min fråga, är, hur, många kortlek? hur många kort menade jag. Hur många kort finns i en kortlek Exklusiv Joker? Hur många kort finns i en 52 stycken. Bra. Jättebra. Hur många fär finns i en kortlek? Hur många färger? Två färger. Och vilka färger är det? Vilka färger? Det är svart och röd. Röd, röd, färg, röd färg, vad bra. Hur många figurer finns i det? Ja, Jag menar hur... Äh, jag kanske säger ett, äh, fel ord, men det finns fyra olika figurer. Den heter ruter, det ser ut så här. Den heter ruter, alltså rut, eh, som en ruta. Det finns som heter hjärter, som ser ut som hjärta. Det finns som heter, oh, vad heter den då? Klöver heter den, klöver, ser ut som en blomma. Och det finns som heter spader. Det finns som här, så. som en hjärta men det finns som, ja, som sticker ut så. Den heter spader. Okej, okay? så alla dessa är ju figurer i den. Okay, med tanke på den nu, Så. vad är sannolikheten att det är, om jag skulle hämta en, en ett kort, vad är sannolikheten att det är en rött? Ja, innan vi gör det här, det finns 13 där, 13, 13, 13. Jag skulle inte gå igenom det, men för er som inte spelar kortlek så gör jag det. Så 13, 13, 13, 13. Då är det 52 tillsammans. Nu ska vi titta på sannolikheten att jag får en rött kort. 26 av 52, jättebra. Och det är en hals. Det finns den här är röda och den här är svarta. Okay? Så hälften av dem är röda, hälften av dem är svarta. Okay? Sannolikheten att det är en hjärter 13 av 52, förenklar man den, det blir en fjärdedel. Ser ni att det är en fjärdedel. Okay. Vad är sannolikheten att det finns en uh, eh, Kinek, uh, dam och kung? Mm, nästan. Men hur, hur, många, hur många Kinect finns? Ja, det är ju för Kinect. Hur många damer finns? Eh, Kinect är det fyra stycken. Det finns fyra stycken. Eh, stycken. Kinektar. Det finns fyra stycken damer. Det finns fyra stycken kungar. Alla fattar. Det finns, det, finns, uh, det är 12 av 52. Därför det finns kinect där, det finns kinect där, det finns kinect där, det finns där. Alla fattar. Det finns dam där, det finns dam, det finns dam, det finns dam. Det finns kung där, det finns kung, det finns kung, det finns kung. Så det blir 12 stycken. Om vi förenklar den så får vi 6 av 52, 26, förenklar vi igen, med två, med två, med två, med två. så har vi, vad blir det? 3 av 13. Det är 3 av 13. Käk, okay, kom ihåg att förenkla era svar hela tiden. Okej. Okay. Nu säger jag.